sitter vi här alltså med Anders T. Bergström på Fyshuset. Fan, jag måste börja med att säga att det är ett jävla schysst gym alltså. Och då börjar jag med att tacka. Ja, va? Och hälsa er hjärtligt välkomna hit. Tack så mycket. Du, det här är inte varit uppe så länge ändå, eller? Nej, vi har det. Ungefär ett år kan man säga. Ja. Men det är lite till med allt förarbete administrativt. Det var jättemycket jobb med kommun, med detaljplan och byggnadslov och allting sånt där. Men vi har jobbat strukturerat och fått till det jättebra. Ja, det är väldigt fint. Man ser ju nästan att det är en lyftare som har också. Det är ingen brist på stänger sådär, utan det finns en och annan stång. 41. Ja, 41 stänger alltså. Det, nu vet alla gymägare det. Där någonstans är baseline för vad man måste köra. Hur pass mycket folk är som tränar här? Vi räknade förra veckan och på 8 månader har vi nu kommit upp i 757 stycken sålda träningskort. Det är ju riktigt bra. Alltså. Det är fantastiskt bra. Ja. Jag är överväldigad på den uppslutning som har varit hit. Nej, det är jätteroligt. Man hör ju alltid, det är ju bara bra grejer man hör sägas om dem. Så folk verkar väldigt, väldigt nöjda, som jag förstår. Ja, de är nöjda. Jag och Sara, vi får väldigt mycket positivt. Och det är skönt. Det ger energi. Det har varit jättehårt jobb. Man jobbar kanske 12-14 timmar varje dag, plus att man har det i tanken hela tiden. Med allt som ska struktureras och hinnas med och lyckas till och göras om och förbättras. Och det är en ständig kamp hela tiden att tillfredsställa alla som kommer hit. Ja. För att det ska ju vara så. Det är det som är meningen med Fyshuset. Allt från läkarmottagning till sjukgymnasten, kiropraktoren, amatören, det personliga tränarna, det är gruppträningen, spinningen, zumban, tyngdlyftningen, styrkelyft, starkemanträning, fitness. Ja, du är till och med en bollhall där man kan liksom. Ja, bollhall, ja. Nej, det är jätteroligt. Du är ju annars, du är främst känd då, tror jag, för de flesta som kollar som tyngdlyftare. Ja. Idag ska vi göra ett litet experiment där vi tar, ser honom i bakgrunden här, Robert Berg då, som är ju relativt stark i grunden så att säga. Ja. Duktig styrkelyftare, duktig byggare. Vad tror du att man kan göra med honom liksom? Hur snabbt går det att få till någonting som är okej? Okay? Kan du lära honom liksom ryck och stöt så att det åtminstone är, jag vet inte, är dugligt? Det går jättesnabbt att göra det dugligt. Och tittar man på YouTube och lite såna här grejer, då får man en hum om hur det ska göras. Ja. Men sen själva rörelsen, biomekaniskt, för att klara av att lyfta mycket, då tar det lång tid. Men det är jättelätt att lyfta upp stången, jucka till den och tro att man gör ett ryck. Ja. Men så enkelt är det. Är det något speciellt? Jag vet att du har ju erfarenhet av att träna just killar, till exempel Stefan Ågren. Alltså folk som kommer och kanske är lite, inte så lite heller, alltså de är överstarka mot den teknik de har. Alltså de har väldigt mycket styrka, men de har ju från början ingen teknik. Är det någonting speciellt du tänker på när du ska lära en sån kille eller tjej att lyfta liksom? Det spelar ingen roll. Nej. Utan fördelen är att det finns styrka. Det är ju bra. Ja. Så att det går ju lite snabbare, men samtidigt så kan det bli en liten twist. Att man utnyttjar styrkan mot tekniken. Just det. Så en som inte är stark från början, men som kommer att bli stark, då går det hand i hand. Just det. Nu får man försöka jämka det där och synka det. Ja. Givetvis så går det mycket fortare när man är stark. Ja. Men för att lyfta mycket, man kommer upp till en ganska bra nivå snabbt. Men sen när man kommer upp till den nivån, då måste det synkas. Annars 100%, annars går det inte. Kan det finnas någon liten problematik, tänker jag, med att man, om man har kört mycket tung styrketräning i allmänhet, att man eventuellt är lite stelare, alltså sådär att de kommer styrkelyftare och är lite liksom orörliga för de här, den typen av rörelser? Nej. Nej, det brukar funka. Det är individuellt. Ja. Alla har sin egen rörlighet. Just det. Så du vet, om du träffar en kille som är smidig,
sett han på styrkelyft i 10 år så har han smidigheten som sin genetiska fördel. Ja. Man tappar liksom inte det. Nej. Det kan gå till någon som aldrig har tränat hela sitt liv som är stel som ett kvast skaft. Så att det är väldigt olika. Vad gissar du? Vi vet att Robert han har bänkat 185 tror jag. Att militär pressar 100. Vad tror du att vi kan få se någon stöta idag? Svårt att säga. Det beror på hur mycket tvekan han har. För att det fordras att kunna släppa kroppen till rörelsen. Just det. Du kan inte muskulärt göra en rörelse, då kan han bryta upp en vikt. Han sa innan till mig också att han var lite rädd för att ha vikter över huvudet. Eller? Ja, det får du nog... Men jobbar han upp den första biten i inlärningen så att han får en trygghet. Då blir det en helt annan sak att lyfta. Då får han en aha-upplevelse och så tycker han att det är roligt. Men det är inte vikten han lyfter, det är rörelsen han gör. Ja, spännande. Det är det som är grejen. Ja, men det låter ju otroligt spännande. Så jag tycker varför vi går rätt på, så att säga, rätt på pannkakan och kollar vad han kan lära sig. Vi kör. Jaha, Anders, vad är första steget här då? Vad gör vi med honom? Det börjar med ryck. Ja. Och det jag vill säga först är att det här är en ruggigt snabb kurs det här. Men här kommer jag även att avslöja lite grann av frast. Det är fullvärdig rörelseinlärning som man kan lära sig tillräckligt på ett fantastiskt sätt. Spännande. Det man måste kunna det är att sitta ner. Ja. Så att vi tar Robert och han ställer sig här. Han sätter sig ner bara rätt ner utan någonting. Bara sätter ner. Och då ser vi att han har bra stil, han har från benböj, från styrkelyften, han är bra i ryggen och allting sånt där. Men det här funkar inte i tyngdlyft. Nej. För här har du fasta, låsta positioner. Då har vi stången här i kroppen. Här ska stången vara på raka armar, här uppe. Och vad som händer i den här positionen är att han balanserar stången i armarna. Ja. Det går inte i tyngdlyften. Nej, i tyngdlyften måste allt balanseras från foten. Så därför tar jag han så här och så håller han ett handtag på varsin sida av min hand. Och så rullar han bakåt och sträcker ut armarna som man hänger i en skidlift eller åker vattenskidor. Du är lite rädd, ser du? Då måste han slappna av. Robert, slappna av armarna. Häng! Sådär. Och så slappnar du av i benen så låter det stjärten sjunka in. Raka armar. Här har vi också en myggarskada, han vill gärna flexa armarna. Bara flex, ja, mycket flex. Sen gungar vi Robert fram och tillbaka. Då börjar han röra bristerna, ser du? Gunga lite kraftfullare, så slappnar han av. Slappna av, jag tappar det inte, det sitter fast. Jag måste hitta en trygghet. Titta nu vad som händer med stjärten. Nu är rumpan nästan 15 cm närmare hälarna. Ja, just det. Då börjar han få ett sitt. Och så slappna av ännu mer. Det är lite ont. Ja, då måste du berätta för mig. Gör ont i knä eller? Nej, det känns i gluteus. Gluteus. Får du lite kramp? Ja, lite så. Bra. Nu drar vi ut den krampen på handen. Nu hänger han bak. Slappna av i armarna. Låt det hänga. Du ser, titta på rumpan. Den är nästan nere i backen. Ja. Nu ber jag han fortfarande slappna av. Ja. Bara vara som ett slakt i kroppen. Sådär. Så drar jag fram och han hit. Och så gungar jag lite höger och vänster. Och så tittar vi rörligheten här. Ser du? Ja, nu breddar vi ut greppet på pinnen här. Ser du vilken skillnad? Ja. Här måste han vara framåt utan så att vi får centrumpunkten här. Rätt genom kroppen. Så om han snurrar med spikraka armar ner pinnen i stanken. Så stannar han kvar och det enda sättet han kan balansera så här, där är fötterna. Just det. Ta fram pinnen, tillbaka hit. Och så tillbaks till ryggen igen. Och så tillbaks igen. Nu börjar på mjölksyra benen så det blir jobbigt. Men det är bara bra. Så han slappnar av. Stannar han här och så tar du och riktar upp hakan. Och slappnar av lika i kroppen.
Nu ska han ta upp stången på raka armar så att han känner balansen i den här lätta pinnen. Då kommer han att stanna där. Och där hittar han honom på en gång. Nu så sitter han. Här har vi sitt tryck. Är det stretchingen som har gjort det här? Nej. Det har handbromsar i kroppen. Ja. Att du ska ha förutsagda vinklar, du ska vara på ett visst sätt. Ja. Det finns inte. Nej. Du måste släppa alla handbromsar så du blir mjuk. Så att du kommer ner i fullvärdiga rörelser efter Roberts anatomi. Ja. Inte någon annans. Spännande. Så, nu när han ska upp ska vi inte låta han tvingas göra illa så här. Nej. Så då får han sätta ner händerna och så sätta ner knäna och sträcka ut benen och så det här är hårda bud. Ja, det är som att sitta så här. Det kommer svettpärlor i pannan alla redan. Så. Ja, fan, du börjar kännas uppvärmd. Ja, ja, kan man säga. Nu fortsätter vi. Vi tar greppet, brett igen. Och så nu ska jag berätta lite historia om Andreas. När han gick i skolan, i duschen efter gympan, då snurrade han alltid handduken så här. Tog tag i den längst ner och så blöttade han lite längst ut. Och vad hette han som du snartade i rumpan? Robert Lustig. Ja, var det då? Han hette Robert. Ja. Och då drog han en sån här snärt rätt i rumpan så det small. Ofta backhanden. Perfekt. Den ska vi lägga till på Robert nu. Och snärtens smällträff, den ska ligga i fötter. Så att armen ska inte vara muskulär. Nej. Utan den ska vara helt befriad. En handdukssnärt. Och så ska vi synka ihop den med träffen som du hade på rumpan på Roberts skärm. Vad han kan göra här, det är att han kan inte tänka det. Nej. Utan här finns bara en möjlighet att lita på kroppens egna instinkter. Vi har organ. Vi har sinnen. Släpp fötterna. Snärta. Vi tittar på Roberts ögon. Han tittar dit, han tittar dit. Referenspunkt är viktigt. Referenspunkt. Titta här. Där borta. Ser du den där lilla kran, röda kran som hänger ner? Ha blicken på den lilla till. Då vet du vart du är. Det här golvet, det ska man stampa i. Det ska smälla. För att du ska förstå hur det ska smälla. Det är att om du trampar till där. Trampa till. Oj. Det smälter rätt bra eller? Ja, herregud. Jag ska... Så. Ja. Från tå. Fruktansvärt snabbt ska du. Hur upplevde du den där? Bättre. Ja. Mycket bättre. Vad tänkte du där? Att det skulle stampa i golvet. Funkar det? Ja, jag tror det. Ja, det. Men du tycker att det funkar. Det är toppen bra. Ta en till. Nej, det kom inte långt. Håll blick. Nej. Tänk att han leder den sista snärten. Ännu snabbare. Där ja! Nu börjar det smälla lite bättre. Mm. Tänk inte, gör bara. Kör! Nu ska vi till start. Ja. Fötterna under stången. Och så böjer jag fram ut och böjer på benen så mycket. Bara lite grann. Böj på benen lite. Ta tag i stången när du hade samma bredd. Och sen sjunker du ner med rumpan. Och sen ser vi här. Armbåge knä, armbåge knä. Det är hans anatomi.
Skjut in knäna innanför, räta upp. Finns ingen i världshistorien som har lyft stången genom smalbenet, komma upp bakom knä och ut med stången genom lår. Så att knä ska aldrig vara framför. Okej. Så att det är armbåge och knä tillsammans. Det måste vara synkat. Så ryck upp rumpan, häng över så att du har armbåge och knä tillsammans. Lite till. Upp med hakan. Så. Här har vi perfekt tryck- och dragläge. Vilken ska vara främre än från början? Samma plats. Nu ska han bara ta sig upp till tåtryck utan att ramla framåt eller bakåt. Alltså upp till? Upp till högsta tåtryck. Ställ dig upp i tåtryck. Här har vi ett öga. Öga i axeln. Måste se stortå. Får han flytta bak höften, släppa ut trapezius. Släpp ut trapezius. Rotera fram axlarna. Här sitter ögna tå. Går du ner samma väg till starten igen. Synkar ihop. Öppna rumpan lite. Tryck det lugnt och fint så öga ser tån hela tiden. Och öga sitter i axeln. Titta fram. Tänk att öga är här, dina ögon är där. Lugn. Bra. Så ner samma väg. Lugn. Nu är det för långt bak. Slappna av axeln. Där. Gör en till, sen får du vila. Jag har gjort 4 repetitioner nu, det känns som att man har gjort 20 rep. Lugn. Så ja. Upp på tå riktigt. Och sen ner. Ja, nu får han vila och dricka lite vatten. Då ska vi fortsätta. Nu har vi suttit. Vi har hittat position, vi har gjort släpsryck, vi har fotstamp, vi har gjort draget till tåtryck. Nu ska vi hoppa igenom tåtrycket. Hoppa igenom tåtrycket. 1 centimeter från backen. Så det enda du tänker på är att hoppa igenom tåtrycket 1 centimeter. Så, vad gör det? Och flytta av. Ja. Med en stång eller utan stång? Med en stång. Med en stång. En snabb fråga nu. Var ska stången vara när du sätter fast fötter? Den ska vara så du inte kan träffa knäna. Nej, när du har hoppat ifrån golvet 1 centimeter. Sen stampar du i fötterna. Jaha. Vart ska stången vara när du stampar i fötterna? Ja, om vi ska, då ska vi upp på huvudet om vi ska vara helt enkelt. Jajamän. Och varför jag frågar så här konstigt som är självklart. Det är bara för att du ska tänka vart stången ska. Inte hur du ska göra. Ja, men det kan man inte. Men jag ska lite upp här. Ska jag upp? Ska upp. Innan du sticker iväg nu. Så tar du bort hälften av kraften du har tänkt. Så ta bort 50%. Du måste göra det så otroligt lugnt på sidan. Vi behöver bara hoppa 1 centimeter och sätta fast fötterna. Varför jag pratar så här mitt i, det är för att jag ska störa din tankebana. För du tänker som tusan nu. Jag känner mig lite förvirrad. Robert gillar ju ordning på pärmarna också, så det är... Ja. Det är ordning jag skapar åt dig med lite kaos. Blicken, 1 centimeter, ingen kraft. Jättemjukt och fin. Och så kör vi. Och... Du tappar allting här. Tänker för mycket. Befria dig från tanken. Gör rörelsen. Nu kör vi. Lugnt och så kör. Och hopp. Och hopp. Släpp ner.
och så kör vi en tydlig femma på den. Fan, det var jävligt, det var stilig det. Jag ska stampa bara. Det var riktigt stilig faktiskt. Vi ska, du kan stampa. Gör precis samma sak igen. Ännu lugnare. Ännu mjukare. Släpp alla handbromsar. Lugn. Hoppa en centimeter från golvet, från tån. Lugn. Upp. Har vi en till, sen får du vila. Lite lugnare. Och så sätter vi fast fötter. Harmoni, trygghet. Harmoni, trygghet, bara rörelse. Inga ansträngning. Och upp. Och bra där. Mjölksyra. Det var faktiskt ganska jobbigt. Mm. Men du har alltså komprimerat ner nästan en månad in i 5 minuter. Ja. Det blev liksom, för ju mer du pratade, då tappar man bort sig. Oh. Man tänker så här, men fan, hur börjar jag nu? Ska jag liksom, vart ska jag dra? Och till slut så bara, ja, man körde man på det som, ja, som kändes naturligt. Och så blev det... Alltså är det svårt, för du brukar ju vara ganska så systematisk, alltså du är ju en kille som har ganska mycket kontroll på din träning. Ja, jo, det brukar jag verkligen, jag tänker ju bara teknik uh-huh. hela tiden i mina vanliga lyft liksom. Uh-huh. Så det här var ju lite tvärt emot vad jag gör i vanliga fall. Uh-huh. Men ja, det funkar ju. Ja, det började se riktigt bra ut där på slutet. Det är riktigt bra. Lite mer ljud bara, så det låter lite. Ja, men samtidigt så måste man tänka att det är tredje övningen. På 25 minuter. Ja. Jo, absolut. Det är otroligt pressande. Du känner själv att det är... Ja, det blev väldigt mycket i skallen där. Ja. Väldigt fort. Är det mest det mentala som blir... Är det där du nästan är allra tröttnast efter då? Eller vad känner du rent fysiskt liksom? Alltså det var mycket jobb. Jag kan säga att det är mycket jobbigare än man tror att det är. Ja. Det är det verkligen. Mjölksyran i benen var... Bara att stå i startpositionen är ju jobbigt. Liksom. Man vill ju bara ta sig därifrån. För man har sån anspänning liksom och står redo egentligen. Men framförallt det mentala var ju bara, som du säger, försöka släppa allting. Ja. Jag tycker man ju mer man försöker släppa det, desto mer börjar man tänka på det, så blir det bara... Men man ser nästan på Robert också att han har liksom det här bänkpressaren i sig, att det nästan blir på axlar. Han vill gärna liksom... Ja, men ta en anspänning. Ja, men ändå är han duktig. Ja, ja, han har bra kroppskontroll. Ja. Hade han inte haft det så har han aldrig kommit hit. Nej, det är riktigt kul att se. Nej, det var jävligt kul faktiskt. Det var riktigt roligt. Ska vi lägga på lite vikt? Tveksamt om vi... Nej, jag tror jag är nöjd med så här faktiskt. Jag vill gärna nöta lite mer. Bara känna på sitter först faktiskt. Vi kan ta en på 50 i alla fall. Det här är bara 40. Okej, okay, ja. Fan, aldrig har 50 kilo känts som maffigt. Nej, det här är stort alltså. 4000. Harmoni. Trygghet. Ingen kraft. Bara rörelse. Och lita på rörelsen. Mjuk och fin. Ingen muskler. Mjuk och fin. Ja, då kör vi. Fan, men alltså, det här ser ju riktigt bra. Titta i kameran. Så, leende. Det var bra. Tack. Sådär då, fan, gick ju bra där. Hur är det, så om Robert nu vill fortsätta med det här, kan han göra samma typ av liksom process, eller hur jobbar han vidare på egen hand? Nu var det här ett 25 minuters intro i ryck. Och tittar man talangmässigt och pedagogiskt mottagande från Robert, så var det jättebra. Men det som gjorde honom att han kunde så fantastiskt bra, det är ju på grund av att han har en väldigt koordinativ läggning i kroppen. Hans signaler fungerar, han lyssnade väldigt bra. Jag lät han aldrig prata. Nej. Utan hade jag lärt han prata, då hade det kommit en diskussion och så har vi fått massa spöke. Mm. Hur han ska göra, så jag störde honom hela tiden. Så fort han sa någonting så avbröt jag. Gör, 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 gör. Så här
där ska man inte göra, man ska ta det mycket lugnare. Men just för att han är så duktig så kände jag att man kunde pressa honom till den här nivån. Och skivstång, 40 kilo, 50 kilo, han är helt slut i hela kroppen, det tar på. Men det är bara, han är så stark i kroppen i sin fysik så att han klarar av den här påfrestningen. En som är lite otränad, som inte tränar, har inte orkat. Fan, där måste det ju ligga, det här måste ju vara en viktig talang som coach också, att känna av vem pallar vad, alltså både fysiskt, mentalt, hela den biten. Ja. Det som är viktigast för en coach, det är att se individens förmåga. Inte gå till någon antagen förmåga, eller någon antagen lyft, eller någon antagen teknik, utan man måste utgå ifrån, i det här fallet, Roberts anatomi. Hans rygglängd, hans längd på lårben, vadben, rörlighet i höften, infästningen på lårbenshalsen till höftkulan, för höftkulan sitter inte här ute, den sitter här inne. Hur den är passad, hur han sitter, det är jättemycket grejer. Armarna, rörlighet, har han låsarmar, har han tryggheten i balansen så den kommer i fötterna. Många lär ut så att de ska ha balansen i handen. Du vet, du har tappat stången. Hur ska jag jobba? Hur tycker du att han ska gå vidare då? För om jag känner honom rätt så blir det lite tyngdlyftning. Det som han har lärt sig nu när man säger inlärningssignalerna i tyngdlyftning är exakt samma sak som du lär dig cykla, springa, hoppa, gå. Man glömmer aldrig. Så att det här kommer att sitta i hand för livstid. Sen om man vill lyfta mycket så kan han öva bara. Åka till Gävle och till fishuset. Då blir det stopp eller han fastnar någonstans. Skicka ett mejl eller kom hit och träna. Robert, han kommer ju härifrån. Så du är ja, lite på hemmaplan. Ja, det känns som att komma hem. Det är därför han är så duktig. Han är ju härifrån. Ja, men vad härligt, Anders. Det var ju väldigt lärorikt och roligt. Kul. Ja, det måste jag bara hålla med om. Jävligt roligt faktiskt. Ja. Det är väldigt annorlunda från det som jag vet. Ja. Ja, men vi... Bra jobbat. Tack. Vi tackar.